Hej, jag heter Olle Ludvigsson och är en av kandidaterna på Socialdemokraternas lista till EU-parlamentet. En av anledningarna till att jag ställer upp är självklart att det är att jag tror att vi kan påverka. Politiken kan påverka. Politiken kan påverka åt det hållet som vi själva vill komma. För min egen del så är de värderingar jag bär på viktiga. Jag har samma värderingar här hemma som jag kommer ta ner i EU. Det bygger på jämlikhet, solidaritet och rättvisa. Vi behövs nere i EU-parlamentet för att ha med oss våra värderingar i den diskussion som kommer. Även när det gäller fackliga fri- och rättigheter. Investera i framtiden för att stärka industrin är en annan viktig fråga som kommer att finnas på dagordningen i EU-parlamentet. Vi måste se till att vår klimathotet undanröjs på ett eller annat sätt. En del i det är att investera i grönare jobb. Valet i EU-parlamentet startar den 20 maj och avslutas den 7 juni. Det är viktigt att även du deltar i den omröstning som sker. Att du går till valurnan och lägger en valsedel. Vad du tycker och vad du anser att ett samhälle ska se ut även i framtiden. Inte enbart det svenska utan även det som finns i Europa. Europa påverkar oss på många olika sätt. Ett antal av de besluten som fattas nere i Europa påverkar oss. Som individer, som samhälle. Gå och rösta den 7 juni.